Thank you.
Goddagens. Dags för lite RPG. Dags för lite Shin Megami Tensei 2. Och vi ska fortsätta vår värld in, eller vår väg in i abyssen, eller bortom abyssen. Vi har ju tagit oss fram till Yesod. Och vi lärde oss förra gången att våran värld Tjena! Kallades tydligen Malkut. Malkut, det är våran människovärld. Och bortom Malkut ligger Yesod. Och sen tar vi oss vidare då. Vi tog oss fram till Tipperet. Men där var det stopp. Där behöver man två nycklar. Och det verkar som att man kan hämta nycklarna i Hod och Netzach. Hod och Netzach. För vi kom fram till en demon som vaktade en korsning. Vi besegrade demonen, tog oss fram. Där var det låst. Men vi kan gå på, ut på flankerna. Så där ska vi börja undersöka idag. Jag tror att 99 är max. Jag tror det, fast jag vet inte. Kanske. Vi loadar Yesod. Och vi lärde oss de här namnen, Yesod, Tipperet, Hod och Netzach och Malkut. Det är alla delar utav någonting som kallas Sephiroth. Eller Sephiroth. Sephiroth har 10 delar tydligen. Och det är någonting som hänger ihop med kabbalism, är det va? Kabbala. Så vi kan ju misstänka att de andra delarna av Sephiroth är med också då. Och tittar man lite på Wikipedia så har man Malkut, Yesod, Tipperet, Hod och Netzach. Men ovanför hela den här så finns det andra prylar. Någon slags Hesed, Dat, Gaura, Binah, Hokmah. Och längst upp är det någonting som heter Keter. Så vi får se om det också dyker upp i det här spelet. Just det, Yesod. Vi tog oss fram till Yesod. Yesod. Jag ska bara titta var utgången är. Vi kom härifrån, va? Jag tror att förra gången undersökte vi längre österut. Och när vi skulle runda av så letade vi efter en save och då råkade vi gå in här och då fanns det en save här. Så vi börjar med att undersöka Yesod. Det kanske finns en bar eller någonting här. Med personer som kan ge oss info. Eller någon vapenaffär. Vad har vi för demoner? Manticore, Nyx, Haniel, Cerberus, Vampire, Nemhain. Vem var Nemhain? Det var en fallen ängel. Vi har en Plusa och Misushi. Men om man kollar på levlarna här. Alltså leveln 99 kanske är max. Jag skulle gissa på att HP 999 är max. Sen har vi mätarna längst ner också som vi börjar. Styrka börjar vi ju närma oss max snart på. Så jag vet inte om levlarna fortsätter sen efter 99 eller om det bara tar stopp då. Kanske fortsätter. Ja, vi tittar runt. Vi har ganska mycket pengar. Eller hyfsat med pengar. Fortunes. Vi kan snacka med henne så får vi en liten ledtråd. I shall clear your worries. Mm.
and guide you to the correct path. 100 spänn. The path you must take is becoming clear. Ja, fint. Fint med lite fredag igen. Fint med lite fredag. You must travel to the town of Hodge. Ja. Vi var själva inne på att för att komma till tipperet, eller hitta nycklarna till tipperet, så måste vi ut på flankerna, ut till Hodge och ut till Netzach. Så Hodge kan vi ju dra till här sen. Terminal, där var vi. Kaifuku. Kan vi. Vi tar ett dopp. Hela oss lite. Litet fredagsdopp. I den gröna poolen. Ingen status på oss, va? Nej. Vi fortsätter undersöka runt här. Där. Här ska vi se vad de säger. Undrar om de har ett disco här också. Skumma figurer. Bara se vad de har för drinkar. Valhalla, någonting. Intellidry, Magic Fizz, Muscle High, Speed Cocktail, Miracleton. Miracleton. Ja, vi chattar med den. Male Resident. Welcome to the Abyss. Would you like to hear about the layout? Kommer hon berätta... hon, han... Är det motsvarande? Kommer de berätta här nu om det här med Kabbala, kanske? Det gissar jag på. The Abyss can be divided into 9 different areas. Ja, det tror jag passar in. 10 stycken Sephiroth. And all of those areas are interconnected by 3 corridors. Det stämmer också med Kabbala. Vill ni se vad jag tittar på här, så är det alltså den här länken. Där har vi det som de verkar beskriva. En Wikipedia-artikel om Sephiroth. Och en liten fin bild har de också. Och vi är alltså i Yesod just nu. 3 korridorer. This is Yesod. Yes. It's more or less the entrance to the Abyss. Det är så mycket har vi förstått. And it's connected to Malkuth, your world. Det har vi också förstått. Malkuth i våran värld. Yesod is connected to 3 other areas via the Yetzirah corridor, har vi inte hört talas om. Yetzirah corridor. Hod Netzach, tipperet. From tipperet you can take the Beria corridor to Gabura and Chesed. Passar också in på den där Kabbalan. Det här var ny info i spelet, men vi hade listat ut den redan. Beria korridor till Gebura och Chesed, okej. Okay. Chesed. Oststaden där kanske. The last corridor. The Astilut corridor leder till... Vadå? Den startar vid Gebura. Connectar till Bina och Chokma. Ja. Bina och Chokma, det stämmer också in.
Och de här borde leda upp till Keter. At the end of the abyss, beyond those areas lies Keter. Ha. Keter. Det hade vi listat ut med hjälp av Wikipedia. Skeletonman. Hecate is guarding the intersection. Hecate har ju besegrat. Hecate vaktade korsningen. Hecate besegrade vi förra gången. Det här betyder ju troligtvis... Om Hecate vaktade en korridor, då vaktar ju någon nästa korridor och nästa korridor. Exakt, här refererar de till Kabbalan. Men hela det här spelet är fantastiskt för de refererar till... Alltså det är inte mycket, det är inte många mytologier och religioner som det här spelet inte refererar till. De refererar till väldigt mycket. Vi har nog varit i alla, nästan alla religioner och härjat. Det finns väl några mindre obskyra religioner och mytologier kanske som vi inte har stött på. Ja, vi får se om Boromir dyker upp. Sen har vi Female Resident, kan vi prata med. Hecate is a moon goddess. Directly from it. Det har vi listat ut. Vi fick vänta till det var månförmörkelse innan vi anföll henne. Ja, vi fick fin in på där. Vi fortsätter upp här. Kanske kan sälja något. Titta vad han har att sälja. Alltså, nej, inget roligt. Sälj, har vi något att sälja? This poison fumabell muskeldrink. Använda de här Screwlands liksom. Tokosho. Scarlet någonting. Tokosho är tveksam, va? Bara se vad Tokosho gör för något. Tokosho. Det är ett svärd som gör en stark attack. Nej, den säljer vi. Jag behöver ingen tokkorso. This stone, ja, det är bra. Poison arrow. Det är ammo. Vi kommer inte använda den. Kodachi of light. Eller Kodachi of någonting. Den kan vi sälja också, det är ett fjuttigt litet svärd. Eller någonting. Okej, vi hade fyra sådana. Sälj dem. Så. Då har vi lite mer plats i våran inventory. Precis, det var bara Chaos som kunde ha det. Jo, det är fint. Det är skönt med lite fredag igen. Det är skönt med lite fredag. Ja, precis. Vi har ju alltid något att göra. Vi lär ju knappast få slut på RPG liksom. Skulle vi mot förmodan någonsin liksom ha spelat, känna att vi, nu har vi spelat igenom alla spel på Super Nintendo och Super Famicom. Om vi någon gång mot förmodan skulle känna det, så tar man ju bara steget över till PlayStation till exempel. Där finns ju några RPG-spel. Det finns väl minst lika många där.
och väldigt många spelserier som vi påbörjar här på Super Famicom har ju fortsatt in i PlayStation. Men även det finns ju RPG:n. Vi har inte nosat på något RPG på Mega Drive till exempel. Där finns ju också massor av fina. Så vi har det finns ingen brist på RPG-spel. Baphomet. Baffo. Vi snackar med Baffo. Vi kollar om Baffo är med här. Albert var på Saturn, va? Albert Odyssey. Det var jäkligt fint och mysigt det spelet. Jag vet att Sunine kan vara neutral. Vi ser om Baffo är med här. Nej, Baffo vill inte. Okej, innan vi går in dit så tittar vi här. Hur ser det ut i den? Det är stopp där borta. Abyss Resident. I hear that Tipperet is a really nice place. But the gate to the path there is sealed. Det har vi listat ut. Vi har varit vid den gaten. Då måste man ha två nycklar. De har vi listat ut, eller gissat, att de finns i Odd och det andra stället, Metzach. If you leave this town and head east, you can find the entrance to the Yetzirah corridor. Det var därifrån vi kom. The Yetzirah connectar till Netzach och Odd, det kan vi. Armor. Är det weapon här? Armor och weapon. Jag ska bara titta. Jag tror vi ska köpa lite vapen. Bara titta vad de har för något här. Daybreak. Phosphorus. Det är hjälmar, va? Daybreak Armor, Fireball Armor, Daybreak Gauntlet, Inferno Gauntlet, Crimson, Grr, någonting, Blazing Grr. Det där är skor, tror jag. Ja, vi kollar på vapen. Vi har 50 000 eller någonting. Barrett. En Barrett. M9. 50 000, det är dyrt. Vad är det för något? Barrett, det låter som ett granatgevär eller någonting. Eller maskingevär kanske. M90 är det nog. Det här är någon stor kanon. Den är jäkligt stark, men den träffar antingen 0 eller 1. Den har bara en attack, den här. Jirai, vad är det? Jirai Ho, 3-6 träffar. Är starkare än M16. 3-6. Den är faktiskt stark. Det var dyr. Den är starkare än Sunines M249. Vad har vi mer här? Golden Gun.
dyr. M134 Vulcan, Blessed Bullet, Anti-Magic Bullet, Plutonium Bullet, Carboline Bullet. Vad gör de här bullets? Bulletarna. Jag är ju lite sugen på... förstena fiender, men det har slip och slip är ändå jäkligt bra. Jag tror inte vi köper något här. Tjejkilletecknet är för synin eller bärare. Ja, vi inga vapen här då. Men då gör vi en liten koll. Här. What will you do by? Vi får göra en inventering. Det är värt det. Vi kollar. Equip. Status. Nej, stopp. Bära. Backa. Equip. Bära. Så, liten inventering. Jag ska se. Vad är pennorna här? Berra har alltså Sonic... Jagdhelm. Jagdhelm. Vi har Dragon M på kroppen. Vi har Revenge Gauntlets. Och på fötterna har vi Jagged Leg. Ska vi se vad Sunini har också. Hon har panserhelm på huvudet. Hon har Daybreak på kroppen. Daybreak på armarna. Händerna. Och panserlägg. Så. Går vi in här. Bye. Tittar vi. Helmut, ska vi se. Då hade vi Jagged och Panzer. Vad har de här att bjuda på? De har en Daybreak-helm och Phosphorus någonting. Phosphorescent helm. Och en Daybreak-helm. Berra har en Jagged-helm. Jagdhelm är starkare ju. Panzerhelm är också starkare. De har ju inga starka grejer här. Då kollar vi nästa. Daybreak Armor. Dragon och Dragon. Vi har en Daybreak redan. Vad är en Fireball Armor? Vi kanske inte kan köpa något här. Det är Fireball. Bara har en Dragon Mail. Fireball Armor är starkare. Och så Nina har en Daybreak Armor. Men hon kan inte ha Fireball. Så att vi köper en Fireball. En Fireball till Bara. Kan han behöva så här på en fred? Nej, kan han ha den förresten? C. Tjena! Tjena, Berra! Tjena! Den är ju C. I Berra C. I Berra Kaos. I Berra Kaos.
har börjat gått över på kaossidan. Interesting. Ja, vi köper en sån. Tillbaka in i affären. Bara köper en fireball och ska göra kaos. Nej du. Han bärar inte kaos. Han kunde köpa den dock. Interesting. Ja. Okej, då är bara neutral eller... Det var ju lurigt. Det gör inte så jättemycket. Pengar kan vi få. Pengar kan vi få. Vi säljer den igen. Vi tappar lite där, men det gör inget. Det är... Ja. Då vet vi. Fireball ska vi inte ha. Daybreak Gauntlet. Bara ha Revenge Gauntlet. Kan här köpa Inferno eller Daybreak. Inferno kan vi inte ha. Daybreak kan vi inte ha. Nej, då kollar vi på Grimson. Det är egentligen bara den som gäller då, Grimson. Grimson på fötterna. Grimson Greaves. Vad har Sunine? Hon har panserlägg. Panserlägg är starkare. Ja, men vi ska inte ha något i denna butiken. Vi känner oss nöjda där. Vad har Bera för vapen? Han har en gigasmasher, just det. Han skjuter med en gigasmasher. Vi behöver inget nytt vapen här. Nej. Men det här är bra för att det innebär att vi har gerat upp. Vi har gerat upp redan innan. På ett väldigt bra sätt. Om vi här känner att vi inte behöver köpa på oss något. Tittar vi ut hit. Den här delen av huset här. Thanks to the terminal stones we've got in the abyss. You can teleport to any other stones. You don't have anything as useful as this in Malkut, your human kingdom. Jo, jag har faktiskt terminaler där. Right, right, I thought so. Okay. Vi har ju ett terminalsystem i våran hemmavärld. Som Steven har byggt ihop, va? Eller, det är väl hans uppfinningar där som gör att det fungerar. En gin. Snacka med gin. Dost thou wish my assistance? Yes. Han är inte satisfied, okej. Okay. Nu då. Ja. Janne Jin joinar. I pledge fealty. Okej, okay, visst, det låter bra det.
Jim-Janne. Okej, innan vi går hit så tyckte jag att det fanns något runt hörnet här, va? Jag tror inte det finns något rätt eller fel på de där konversationerna som man har med fienderna, eller demonerna. Det är det som är så fint. Ibland kan det löna sig och liksom... Vill man att vissa ska join? De har olika personaliteter. Demonerna har olika personligheter, heter det. Personligheter. Att vissa ska man liksom vara lite arg mot för att de ska lyda. Vissa ska man vara lite snällare mot. Ibland kan det ju funka att växla mitt i också. Först är man snäll och sen blir man arg. Kalichbere. Snackar med den också. Det borde finnas en mansion här inne också så vi kan bygga demoner. Tack. Så, då kollar vi. Hit. Nästan. Det känns som att vi nästan har scoutat igenom hela området här. Naga. Jag vet inte. Den känns inte bra. Naragiri har vi inte sett. Eller har vi det? Snabel. Hinduism kanske. Naragiri. Det känns som hinduism. Naragiri. Nala Giri kan det vara. Buddha. The story of Nala Giri is one of the better known legends in the Buddhist tradition. Mm-hmm. Once there was a great elephant named Nala Giri. When he was a young calf, he was captured and brought to the city för att vara med i kungens armé. Okej, det finns någon elefantsaga om den här. Den får vi läsa vid något annat tillfälle. Vi pratar med snabelmannen här. Friendly. You want something? Join me. Give me a tribute. Would you give me a lifestone? Yep. $163. Yep. Vad vill du ha mer? 96 mag? Yep. Kom igen nu. 163 igen? Okej. Okay. Nej. Mer mag? Okej. Okay. Mer pengar, okej. Okay. Hur mycket ska du ha? Det är inte slut. Okej. Okay. Låser han något bara där? Alltså han frågar inte efter mycket varje gång här. Nej, vi måste säga stopp här tror jag. Vilken jäkla... Lifestone, okej. Okay. Men vad fasen? Nej, får du inte mer. Snabel. Funkar inte pistolen på honom?
Vi ska nog undvika den snabben. Ingenting här. Ingenting här. Då har vi kollat hela, va? Men då går vi till terminalen. Kaifuku kan vi tar ett dopp. Teleport. Ja, just det, vi kommer bara tillbaka till våran värld igen, ja. Det vill vi inte. Vi promenerar vidare därifrån. Så, ja, men då går vi ut. Vi fick lite info här. Österut. Ner och sen kommer vi in till det här, till den här korsningen, va? Om vi går in och tittar där. Jag skulle ju gissa på att de där två, Hod och den andra staden, eller andra stället, också är två städer med grejer. Så att vi kommer säkert kunna köpa på oss eller sälja grejer där, eller hitta en demonfusare. Som det. Ja, majsgrottan här. Såg det ut här. Ja, där framme är korsningen. Vi går dit. Jag har inte missat någonting annat här, va? Nej, vi har undersökt allt. Och går vi norrut så kommer vi till tipperet. Och där är det låst. Så vi behöver nycklarna ute på flankerna här. Vad sa de i staden? Gå till Hod, sa de. Om vi tittar på Wikipedia och Sephiroth. Hod är västerut. Netzach är österut enligt den där Kabbala-kartan. Kan vi välja Yesod, Hod, Tipperet eller till Netza. Så vi kör Hod. De i, eller Fortune Teller sa ju till oss att gå ditåt. Nu går dit. Kommer du ut på den här sidan. Visa att det är hyfsat symmetriskt detta kanske. Berit. Berit stötte vi på förra gången. Jag kommer inte ihåg hur det var när vi pratade med Berit. Ska vi snacka med Berit? Vänlig. Vi fick en Berit, står här för mig. Okay. Ska vi testa? Chase.
Berit started kicking up a fuss. Pacify. Berit lugnar ner sig. You want me to be your servant? Yep. Farewell. Det var det som hände förra gången också. Berit var inte sugen. Fumabell. Vad gör en Fumabell? Vad gör en Fumabell? Kan man se det? Status. Har vi inte datamaskin här? Analyze item kan vi göra. Fumabell, vi har tre bellar. Reduce encounter rate. Att om vi absolut skulle vilja springa igenom något ställe snabbt så kan vi använda en sån. Kanske går att använda taktiskt någonstans. Vad gör Hiranya nu när vi ändå håller på här? Healing, heals a lot of HP and MP. Ja, Hiranya är bra. Är bra. Just det, Steven uppgraderade ju våran dator förra gången, så att nu har vi Analyze Item, det hade vi inte från början. Vi måste runt här. Jäkligt mysigt i det här spelet. Det är mysigt att smyga runt i de här gångarna. Det är lite halvläskigt också, för man vet inte rätt vad det är som sitter i någon och trycker bakom en dörr. Någon stark gubbe. Hyfsat symmetriskt. Fyra korridoren var, eller rummen, ja, området var fyra rutor brett. Kan man gissa att högra är likadan sen. Promenerar vi upp. Hur såg trappan ut förresten? Ja, nej, det går inte ner. Gorgon. Sola. Pratar. Ja, Gorgon. Kallit Bear. Jag flyr från den. Jag tror att många av de här fienderna, eller många av de här demonerna är Chaos. Jag tror inte vi kan få med oss dem. Eller många av dem följer nog inte med oss. Okej. Okay. Tittar in här. Den här leder upp. Eller ut, va? Exit, ja. Kollar vi här borta först.
då är det likadan som den vi ser där borta, fast den är vriden. För där är det också ett rum med en exit. Den röda pricken där borta är en exit. Och det, då är det samma symmetri här. Samma design. Lite grann, fast andra vägar. Den orangea pricken. Det var nog våran markör, tror jag. Jag tror att vi markerade Mr. Nandi där, om inte jag är helt ute och cyklar. Jag tror att det är Nandi. Den orangea. Vi träffade ju Nandi där inne förra gången. Det var en svår Nandi. 5 siffror som man skulle lista ut, och man fick inga hintar. Du hade fortfarande en judge som visade vad du träffade rätt på, men du hade inga hintar. Känns ganska tomt här. Känns tomt. Sista rummet här inne. Nej, tomt. Ja, men då vet jag. Då drar vi ut här borta. Ja. Del av abyssen. Och leder till vad då? En ny fiende. Anzo har vi inte träffat. Vad är en Anzo då? Det är en flygande fågelvarulvsvarg nästan. Fågelvarulv. Anzo. En impgud. Eller nej? Nej, nej, nej. Mesopotamsk. Mytologi. Anzu. A massive bird who can breath fire and water. Kan även vara en lion-headed eagle. Kan snacka med Anzo. You want something? Ja. Yeah. What will you talk about? Ah, nu måste vi imponera på den. Vad tror vi att Anzo gillar? Funny story. Ska vi berätta rykten eller ska vi diskutera livets djupa frågor med den? Vad är Anzo? Han är en mesopotamsk sak. Vad kan en sån gilla? A god associated with thunderstorms. Blixtar och dunder. Jag tror inte den är nog inte så mycket. Ja, vi diskuterar livet med den. Anzo, han blir rörd. Han gillar det. Take this. Han helade oss. Det var snällt. Han helade oss och drog. Särket har vi sett någonstans. Snackar. Become my love slave. Okej. Okay. Där, ja. Serket wants to fight. Men vad fan. Vi flyr. Inte var den kastar säkert massa poison mot oss.
Ica har vi sett innan. Nästan framme här vid stan. Och det här borde väl vara Hodge. Vad händer i Hodge? Cyclops. Okej, join oss. Här blir en sur. Va? Verkar det som att han ville joina oss först och så ångrar han sig. Många Cyclops här. Kan vi slåss mot dem? Det känns ju lite som att vi börjar nosa på de sista delarna av spelet här nu. Det borde ju vara så att när vi har tagit oss igenom de här småstäderna här nu fram till Ketter, eller vad det heter. Där någonstans borde det ju dra ihop sig till något slags slut. Vi får se hur de knyter ihop detta. Vi fick reda på att hon vi slogs mot förra gången. Hon flydde ju under Lucifer. Så Lucifer är ju med någonstans på ett hörn. Och frågan är om Lucifer har koppling till den där mystiska... vad heter han nu? Louis Cypher. Som vi har stött på här och där. Se om han dyker upp igen. Kollar åt höger. Nej, här först. Ja, här först. Där är X. Ja, det var därifrån vi kom. Här då. Kaifuku. Mm, han var med. Första spelet också, Louis. Jag minns honom inte riktigt. Han kanske var med i slutet.
fortsätter undersöka hitåt. Undersökt allt här. Då ska vi bara uppåt höger här då. Någon nyckel ska vi alltså hitta här någonstans. Om det här är rätt stad. Det känns ju som att det kan sitta en stor boss här någonstans och vakta en nyckel. Här en gång. Hur ser det ut här nu? Vi kan gå ner i hörnet där. Eller gå upp hit. Den fortsätter. Då kollar vi hörnet här borta. Ingenting där. Cyclops. Okej, vi köttar den. Skulle vi misstänka att vi är på väg in i ett bossrum så vill vi ju helst få ut våra, alltså tre ytterligare demoner på brädet. Så vi har mer kraft att fightas med. Just nu har vi bara Hania ute. Det känns som att det är bäst, eller det funkar bäst då, när vi har en demon ute så här. Det kostar inte så mycket mag då. Har vi ute fyra demoner så kommer det kosta massor av mag. Haniel är ganska bra att ha med också för att det är en extra helare. Vi är snart uppe, alltså vi börjar närma oss 70 timmar snart på det här spelet. På något sätt, i och med att spelet ändå har flytit på så bra så känns det inte riktigt som 70 timmar ändå. 70 timmar är ju galet mycket. Det känns som att vi hela tiden gör lite framsteg här och där. Shin Megami Tensei 1 var ju också likadant. Väldigt, väldigt långt spel. Över 90 timmar var det, va? Vi hittade en Yuto Nihil. Vad är det? Är det ett vapen? Vad är en Yuto? Yuto. Cursed. Den är hyfsat stark, men den är cursed. Den ska vi inte röra. Okej, upp runt hörnet. Youtube nihilist, ja. Kollar hörnet. Där har vi. Ja, det ligger runt, okej. Okay. Och de leder till vad då?
Är det en trappa här? Ja, vi kör den också. Få in lite experience, få in lite mag, pengar. Kan vara en boss här inne i rummet. Eller en trappa ner eller något. Cyclops har vi inte ens brytt oss om att googla fram i, eller kolla upp på Wikipedia. Men Cyclops är väl, är det grekerna? Är det grekisk mytologi den kommer ifrån? Cyklopen. Var det inte en cyklop som bodde i någon grotta eller någonting? Cyklop i en grotta som gjorde någonting. Han höll på med något där i grottan. Åt böndernas boskap eller någonting. Det var något i alla fall. Jag har något svagt minne av någon cyklop. Någon mytologisk cyklop. Jag kan ha något svagt minne av att den här gamla filmen, vad heter den? Jason och det gyllene skinnet. Det är väl någon bok från början här, kanske. Visst är det cykloper med där, det är ju allt möjligt med i den filmen. Gamla matiné-filmen. Eller så blandar jag ihop det. Till Jotto. Kan vi sälja. Jason och Argonauterna. Ja, just det, Jason och det gyllene skinnet där. Det är ingen trappa eller något där. Det kommer sitta någonting här inne. Antingen är det en kista. Eller så är det Bosse Boss som sitter där inne. Det känns ju som att det är Boss här, va? De lurade hit oss för att vi ska hämta en nyckel. Vi kommer inte få, de kommer inte bara ge oss nyckeln. Det känns som en boss här inne. Vi får gå på den känslan. Vi summonar våra demoner. Vilka demoner? Vi plockar ut Manticore. Vi plockar ut gamle fina Cerberus. Ginnen. Sushi. Vi kan ta ut Fabro Jin där kanske. Han har hyfsat med HP. Nyx har vi också. Vi tar Cerberus i alla fall. Vi provar Jinnen. Kolla vad Jin gör också. Han har lite blixtmagi. Ja, ganska stark. Fungerar partiet. Det är Berra, precis, det är Berra. Berra och Sunine, det är två människor. Så Sunine har joinat oss. Resten är demoner. Så här är alla demoner vi har lyckats övertala att joina oss. Eller som vi har fusat ihop, att byggt ihop. Man kan kombinera två demoner så blir det en ny demon. Och man kan ha 6 stycken gubbar ute. Så just nu har vi Berra och Sunine, de är alltid med. Vi har Haniel med en demon. Manticore, Cerberus och Jin.
och det kostar mag. Man har längst upp till höger om man mag, det är magi. Så varje gång vi promenerar ett steg på kartan så kostar det mag beroende på hur många demoner vi har ute. Så Haniel kanske kostar 2 mag per turn, Manticore 2 per turn, Cerberus 3 per turn. Så därför vill man inte promenera runt med demonerna hela tiden, för då kostar det mycket. Och sen när vi vinner fighter, då får vi mag. Så att de är som bränsle. Nu har vi samlat på oss ganska mycket mag. Och vi tittar in. Okej, känslan var rätt. Det satt en liten demon här inne. Tiamat känner jag igen från något annat. Tiamat, den har vi sett i andra spel. Vad är en Tiamat? En Tiamat är billigare än en 20 mat. Tiamat, det är en... Tiamat var i mesopotamisk mytologi saltvattnets urgudinna. Saltvattnets urgudinna i Mesopotamien. Så här kan det bli mycket salt. Salt. Hon beskrivs som en monstruös gestalt och ses som en av de första kända drakgestalterna i historien. Tiamat var gudarnas moder och symbol för urtidens kaoskrafter. Kaoskrafter. Det finns en sötvattensgudinna också som heter Apsu. Så de två var urgudar vid skapelsen. När de förenade sig, när sött och salt förenade sig, en blandning av sött och salt, så uppstod livet och de yngre gudagenerationerna. Okej. Okay. Tiamat ville utrota de yngre gudarna men besegrades och dödades av guden Marduk. Av hennes döda kropp skapades himmel och jord. Av svansen skapades Vintergatan. Därpå byggde gudarna staden Babylon med dess tempel till Marduks ära över hans bedrift. Babylon, självaste Babylon. En blandning av sött och salt. Undrar om den där sötvattens gudinnan kommer att dyka upp i den andra staden då. Nu ska vi se. So you are the humans that Master Lucifer told me about. I don't know how powerful you are. Vi får se. For the first time in quite a while, I shall fight at full power. Drake, Tiamat. Nu får vi se. Vi har ingen aning om hur starka vi är mot den här, eller vad den gör. Vi har en save som är hyfsat nära. Det är inte jättelångt bort. Berra får väl börja kötta helt enkelt. Sunine. Sunine köttar också. Med sin pistol. Haniel. Kör Rakukaya. Den boostar våran defense. Det brukar vara ett bra drag. Manticore. Makayama. Det var sila fiendens magi, va? Makayama. Det ska vi inte göra. Den är inte säkert att den funkar. Manticore shotar. Cerberus. Kan återuppliva. Vi attackerar. Cerberus shotar på. Och Jin. Maragi.
Vad var maragi för något? Flame-magi. Mass, vad var det? Mass. Massamma. Strong. Är det någon kraft man anfaller med? Sanma, det är blixt. Salt. Hur angriper man salt? Vad är salt svagt mot? Eftersom det är en saltvattensgudinna. Vad händer om man blixtar på salt? Är det bra? Eld på salt. Nej, vi köttar. Vi slår. Han har inget extra där, va? Vakuum. Nej. Attack. Okej, kan få in skada. Sonine. Kan få in skada med pistolen. Sionga, den kastar blixtar. Rakukaja. Attack igen. Attack. Gunnar. Kör en Raku igen. Manticore, attack. Cerberus, attack. Jin, attack. Krita. Fortsätter kötta på. Våran HP är god. Rakukaja. Än så länge är vi med. Tiamaten har inte hittat något jätteläskigt ännu. Okej, den låter jag. Nu kör vi. Hoppen är fortfarande god, så vi köttar igen. Haniel. Det funkar bra med Rakukaja där, så att med Rakukaja. Haniel. Nu kan Haniel alla anfaller. Poison. Okej. Då ska vi få bort Cerberus poison nu då. Berra attackerar. Sunine. På Sumuddi. På Cerberus. Ska Haniel passa på att hela kanske? Vi gör det. Kör en mediarama. Manticore. Cerberus. Jin attackerar. Kaja nu. Osta defens. Berra blir chockad. Vi hoppas att Berra vaknar direkt efter den här turnen här. Ja, det gjorde han. Tack, Gunnar.
fortsätt med Rakukaya. Den var inte så svår. Vi var med. Den hade vi koll på. Saltvattensgudinnan hade inte mycket att sätta emot här. Så ni är levla. Vad ska vi ha på henne då? Hon behöver inte så mycket styrka. Hon skjuter mest med pistolen. Lite vitality är ju alltid fint. Eller så boostar vi int. Nej. Vi kör white. Vitality. Hon lärde sig Mahama. Vad är Mahama då? Mahama, eliminate a group of enemies with light. Are you for real? Are you really humans? Are you humans or are you dancer? Such strength. Now I see why Master Lucifer told me not to hold back. Ah, Ajin key. Är det här också, är det en mytologisk nyckel? Vad är Ajin? Den 16:e bokstäven i hebreiska alfabetet. Ajin. Men ska vi gissa att sötvattensgudinnan håller till i andra staden då? Och det borde enligt Wikipedia vara Apsu. Det borde vara Apsu. Freshwater. Fertilizing. Den har med fertilizing att göra också. Lake, spring, river, well, freshwater. Ja. Nu plockar vi in. De gjorde ett bra jobb, de här minions. Return minion. Manticore, Cerberus och Djinn. Man. Diamatisk garn. Ja, han var inte hemma. Längre. Då har vi faktiskt kollat hela det här stället, ja. Då drar vi ut. Det gick ju smidigare än förväntat. Det är bara, just det, det är bara runt här och in i mitten. Nästa mål är ju den andra staden som vi ska till nu då. Hur var det här? Det var vänster och sen ner.
Alltså det fina är också att när vi först tänk när vi första gången när vi gick in i det här rummet, då vet man ju inte riktigt hur stort det är, så att då känns det jättestort att gå runt och utforska det här 10x4 rutors rummet. Men nu när vi har varit här en gång så tar man ju sig igenom rummet på några sekunder bara. Men även om det är ganska stort så går det snabbt, liksom hela det här. Det är ganska många rutor att utforska. Det känns inte som att det är så mycket, även om vi springer mycket fram och tillbaka, det känns inte som att det är så mycket backtrackande och så. Här var det va? Japp. Nu är frågan om vi ska... Det klokaste nu är ju att ta sig till Yesod igen. Det är det kloka valet här nu. Vi har ju besegrat en boss. Vi har utforskat ett ställe. Vi vill savea. Det tjänar vi på i längden. Vi skulle tappa något här. Så runt hela skiten här. Jag kan snacka med. Idag måste vi försöka hitta. Vi måste försöka få tag i en demonfusare idag också. Vad är bära och sen är för luffare? Alltså karaktärerna har väl växt fram allt eftersom. Sunine, hennes föräldrar, hon växte väl upp i centret från början va? Det var ju ett center som höll kontrollen över Tokyo kan man säga. Som ville ha all makt. Och hennes föräldrar, eller hon, ja, hennes föräldrar bor i centret. Undrar vad som hände med dem sen. Om de är kvar där. Hon är uppväxt i centret men har joinat den... rätta sidan här nu, eller vad man ska säga. Och Berra. Spelet börjar ju med att Berra vaknade upp utan något minne. Han har allt eftersom fått mer och mer av sin bakgrund. Men han vet nog fortfarande inte vem han är. Berra har blivit någon slags frälsare. Det började med att Berra vakna upp utan minnen och han, den som tog hand om honom i början, det var ju någon slags tränare i något fighting center. Så han, Berra fick träna upp sig där och fightas, gå fighter i en arena mot andra fighters. Sen kom vi förbi hela den biten. Och då har Berra mer och mer blivit någon slags frälsargestalt. Jag tror att huvudkaraktären här blir lite grann det som man gör den till. Beroende på vad man hittar på vägen här. Hur kommer vi till? Hit ska vi. Ska man kritisera något i spelet? Det är ett bra spel. Jag gillar spelet, men det finns inte så mycket dåligt i spelet. Men ska man hitta någonting så är det kanske att karaktär... Eller ja.
Alltså våra huvudkaraktärer pratar ju inte så mycket med varandra, va? Eller jo, det har de gjort lite grann också. Huvudkaraktärerna har interagerat lite grann med varandra. Så Nina har ju, varit tvungna att rädda henne vid något tillfälle. Bland annat. Det var Kaifu och Kvick. Ja, vi går in. Vi har haft några andra med oss på vägen, va? Jag vet inte om Loket har varit med oss. Torgny, var han med oss någon gång? Ja, precis. Helt vanliga kanintjejer i en grön pool. Inga konstigheter här. Resort. Save. Nu ska vi nog köra file 1. Här vi kan, vi lägger så här. Lägger den på file 2 just nu. Då tar vi continue. Vi ska köra en liten stund till. Minst till klockan 7 här. Jag ska bara sträcka på benen lite. Slänger upp den, så. Kort bensträckare. Strax tillbaka. Vad är det här för skum musik? Dragon. Jag har Dragon View. Det har vi inte spelat ännu. Så.
Vi har ju tänkt köra minst en halvtimme här till, så att jag tror att vi drar direkt mot andra stället. Nu har vi en save. Så undersöker vi det andra stället. Nemhain har vi. I will give you my special treasure. Tack. Så, då går vi till vi ska till det här borta. Equido. Nej, den vill fightas. Okej då. Men det borde ju vara den där sötvattensguden eller sötvattensgudinnan då som är på andra stället. Om de ska fortsätta med den mytologiska tråden där. Men alltså, börjar man tänka efter så har de ju ändå, de har ju ändå tänkt efter på något sätt när de har plockat in de här mytologiska varelserna. De har blandat väldigt mycket. Men på något sätt har de någon logik i det också. Det, nu är vi inne i kabbalism med de här områdena, Yesod och Hod och vad heter det andra, Netsu och någonting. Det är ju kabbalism. Och så har de kastat in mesopotamiska gudar, var det va? Mitt i det liksom. Men det finns ändå någon slags logisk. De är inte bara utplacerade huller om buller utan de har tänkt till. Det finns någon slags galen ordning i det här kaoset. Hekate. Det var ju någon slags korsningsgudinna. Hon vaktar passager. Hekate är från grekisk mytologi. Så den har inte heller någonting med kabbalism att göra. Hekate har ingenting med det att göra. Och har inte heller någon direkt koppling till de här två, sötvatten och saltvatten. Men Hekate är med här för att hon vaktar en väldigt viktig passage. Det finns en logik i det. Det måste ha varit, undra hur de utvecklade detta. Alltså undra om de hade någon mytologiexpert som satt där och, eller vad gjorde de egentligen? Hur pusslade de ihop hela det här? Finkammade allt, liksom, alla mytologiska grejer. Jag får nästan kolla i, när credits rullar förbi där, vad det är för tjommar, om det är någon, om någon står listad som någon historiker eller mytologisk expert eller vad det nu kan vara. Då ska vi till Netzach. Vi kom från Hod. Eller Hod, där var det saltvattensgudinnan. Då går vi till Netzach. Där har vi inte varit. Och Jacka var väl någon afrikansk varelse det där va? Alltså gudavarelse. Kan ha varit Sydamerika också. Vampyren. Har vi inte en vampyr?
jacka. Det var den, det hade ju en mask på sig, så det var nog någon någon sån här tribe mask. Utgången är nog bortåt höger, så vi drar oss hitåt först. Kolla läget. Vitality, ja. Vi boostar vår vitality permanent. Vi skulle kunna ge den till synen. Nej, vi boostar bara. Många fiender i den korridoren. Misushi har vi. Take this. Åt höger finns vad då? Inget. Neråt finns inget. Nej. Då vet vi att utgången är nere i hörnet här. Om den här, om det här rummet är likadant uppbyggt som de andra. Berit. Ah, du flyr. Eftersom Berit inte brukar vara så sugen. Och de här mytologiska grejerna som vi har väldigt roligt med att kolla upp så här vid sidan om. De är ju ingen, alltså egentligen ska man inte sitta och kolla upp detta. Men spelar man bara spelet utan att kolla upp alla de här, då missar man ju jättemycket rolig info som, de, som det känns som att de har tänkt igenom riktigt mycket här. Man skulle ju lätt, de skulle ju lätt kunna ha gjort en... Alltså de släpper spelet och så släpper de en Shin Megami Tensei ett kompendium med alla... Men det har de säkert gjort. En slags kompendium med alla mytologiska varelser och så historia om dem och grejer. Lär det finnas nu när jag tänker efter. Det finns säkert någon japansk som. Eftersom det här aldrig släpptes. Men några av PlayStation-spelen släpptes väl i väst, eller? Det måste de ha gjort. Shin Megami Tensei på PlayStation. Ah, då är vi här nere. Och det borde vara 10 gånger 9 gånger 4. Med en boss här i slutet någonstans. Vi kommer ju säkert spela något på PlayStation också så småningom. Se så vi inte råkar springa rakt in i bossrummet. Men det borde vara, tittar man på de andra, så var bossrummet ja, väldigt, väldigt markerat.
borde vara ett stort rum och så. Har vi kommit ner då? Här har vi vadå? Här har vi inget. Vampyr. Vi kör samma demoner igen. När vi väl kommer fram till bossen här. Här är nog stora rummet då. Ja. Kan vi bara scouta runt så. Exit. Nej. Det är en exit här ja. Vi ska... Ja, det är inte bossen här, det är exiten. Just det var så det var. Här finns... en stad säkert åt höger. Anzu? Who are you? The Messiah? Han blev skraj. Ja, någon där blåa är en flod. Det är det nog. Vi snackar igen, vi provar. Berättning. Are you hunting? Yep. Why do you devil hunt? Just my hobby. Nej, I need you. Minion? Yes. Do you wish my power? Yes. Ah. Fel. Eller är det en sjö? En sötvattensjö? Mycket vatten här. Ja. Eller så rann det kanske vatten mellan de här två ställena. Sött och salt vatten. Eller så är det bara vi som inbillar oss saker. Crowley. Crowley has got to be the human with the most magical power. Är det Mr. Crowley? Vem? Det är det nog för tusan, Crowley. Finns det någon annan Crowley de skulle kunna syfta på? Det måste ju vara Mr. Crowley. Eller vad han nu heter. Alistair Crowley, låter bekant. Jag måste googla. Crowley. Alistair Crowley. Alistair Crowley, just det. Han var en brittisk äventyrare, poet och okkultist. Och det är väl därifrån Mr. Crowley, Ossis låt kommer, va? Det är lite kul. Kollar man, snabbgooglar man, snabbkollar man Alistair Crowleys Wikipedia. Står en rad så här. Crowleys styrka låg i hans förmåga att förena till synes helt olika okulta system. Hans böcker har haft stort inflytande på den moderna okultismen.
Hans religiösa mystiska system kallas Telema. Men Crowleys styrka låg i hans förmåga att förena till synes helt olika okulta system. Det är just det vi håller på med här i spelet. På sätt och vis. Hela spelet är som Crowley. Okay, Crowley has got to be the human with the most magical power in existence. There can't be any other human as. Ska vi fightas mot Mr. Crowley? There can't be any other human as arcanely inclined as he. Det kanske inte alls är sötvattensgudinnan, utan det kanske är Mr. Crowley. Okej, det här var oväntat. Weapons. Vad har du för vapen här då? Eller Crowley har vi inte stött på innan i spelet. Vi vet inte vem Crowley är. Men det har ju säkert med Alistair Crowley och Mr. Crowley att göra. För vapen här då. Barret, ja. Gigasmasher har vi. Antimagic, plutonium, carboline, corona shot. Jag tror att vi är sugna på corona shot i spelet. Det är ammunition till våra vapen. Just nu har vi kört med mycket nerve bullets. Corona shot är dubbelt så starka. Skillnaden är att den nerve bullets gör slip med varje träff. Eller har chans att slipa. Corona shot har chans att chocka fienden istället. Det blir egentligen samma resultat. Chockar vi fienden så tappar fienden sin turn. Inte så dyrt. Vi kan köpa det och så kan vi ha kvar våra nerve bullets och växla om det verkar visa sig vara helt fel. Köper två corona shots. Den är starkare. Quip, bära. Kan han... Jotto 9 kan vi sälja. Men här, kolla här. Attacken går upp från 190 till 211. På pistol. Och corona shot. Så provar vi det med Sunini också. Corona shot. Så. Ganska mycket ökning nu. Så säljer vi. Vi hade något här. Jotto. De är starka men de är cursed. Vi kommer inte använda dem här. Får vi ganska mycket pengar. Och inga andra vapen eller så där va? Nej. Såg inte ut att finnas dubbelkoll. Bara en massa annan ammo där. Det här kommer bli intressant att testa Sunines nya corona shot här. Ja, precis. Demonerna kan vi inte equippa. Så det är bara Berra och Sunine som vi kan få lov att equippa. Men däremot, varje demon som till exempel Haniel här har sina egna stats. De levlar inte. Men de har stats. De har egna magier. Egna skillar. Egna stats där nere. Så att det finns en jäkla massa... Det är roligt när man mixar fram nya demoner. Och se vilka man kan använda.
armor. Vi kollar armor. Panser, panser, panser. Det var bara panser här. Snabb kolla bara. Då går det snabbt att kolla. Panser. Har vi något? Färre har Jagged Dragon Revenge. Daybreak. Daybreak armor, panzer suit. Så Nina kan få en panzer suit. Hjälmen spelar inte så stor roll. Men en panzer suit. Istället för sin daybreak suit. Dyrt som fasen, men jag tror vi kör på det. Varför inte? Pansar. Sen har vi Gauntlets. Daybreak. Vi har Daybreak Gloves. Vi kan få en panserfist. En panserfist. Det är perfekt. Då har hon för tusan en hel pansarsuit. Sen har vi lite fickpengar kvar, men det blir bra. Jäklar, bra bra. Nina. Vi ser pansersuit. Och en panserfist. Fast daybreak, ja det är klart. Ja, evasion gick ner lite, men det är... totalt tjänar vi på det. Så då säljer vi Daybreak-grejerna där. Men är vi redo här? Daybreak, Daybreak. Ganska mycket pengar också. Berra. Skulle Berra ha något? Nej, panser. Panser, panser. Panser är bara till female, så Berra kan inte ha panser på sig. Ja. Panser. Otto. Ottoheim. Snacka med Ottoheim, har vi sett den. Mermaid? Nej, det var något annat. Ottoheim. Princess of the Undersea Palace. I japansk folksaga. I feel so depressed. I... Could you give me 64 mag? Yep. I'm glad. I am Snake Ottoheim. Yeah. Jag fick en Ottoheim som jag aldrig har sett innan. Ganska mycket HP. Den kan göra en sexy dance. Våran första sexy dance. Sexy dance kan charma fiender. Den kan återuppliva gubbar och gummor. Den här är en ganska användbar. Ottoheim. Ska vi gå in här eller ska vi... Ja, nu gick vi in där. Den vill jag inte gå in i ännu. För där känns det som att det kan vara något. Jag vill gå runt hörnet här först. Kaipoku. Det var en röd pool här.
Nej, de vill inte. Ja, den röda polen är bara för de som är kaos. Vi kan bara. Den röda är kaospol. Otohime. Ja, precis. Ja, det är det. I och med att det är japanska så är det nog det uttalet. Hime. Otohime. Junk, Janne behöver inte något hos... Nej. You heard about Crowley? Mm, vi har hört. Vi hörde Ozzy sjunga en låt om Mr. Crowley. Have you heard about Crowley? He wants to throw a sub. Ja. Det var en ganska... Nu är frågan om det är översättarna här som har tagit sig lite friheter. Eller om det är så här i originalversionen. På japanska. Så Mr. Crowley wants to throw a sabbat. Är det en black sabbat kanske? Vi får se. Wants to throw a sabbat. Aha, en sabbat är ett demon summoning party. Det passar ju bra eftersom vi är bra på demon summoning. But it's a little strange to be trying to summon fourth demons here in Davos, don't you think? Så Mr. Crowley ska ha party någonstans. Ska ha en sabbat. Mystiskt. Och klockan är 7, men vi kommer att köra på här tills vi har hittat, tills vi har klarat det här området, tycker jag. Jag är nyfiken. Vi har ingen brådska. Jag är nyfiken på Crowley och Sabbat. Jag trodde vi skulle få en sötvattensgudinna här, men nu har vi Black Sabbath istället. Gedon har vi inte sett ute i villa. Vi snackar med Gedon. Gedons head hurts. Do you know why? Alltså, vi är ingen läkare, men okej. Okay. Very well. Tribute. Huvudverkstablett. Han var billig. 75 spänn. Gedon became your minion. Jag har ju bara plats med en till här. Gedon, vad är han då? Han har en jäkla massa HP. Den här är också användbar. Trevligt. Nu kan det vara att han sitter här inne, eller så svänger detta runt. Jag tror att det svänger runt. When is it?
Sabbats usually take place during the full moon. Ska vi vänta tills det blir fullmåne? Gedon har vi. Lifestone, ja det är bra. Hur är månfaserna nu? Ja. Otohime har vi redan. Snacka med den. Lite pengar. Ska vi gissa att de har party här inne, men att vi måste vänta tills det är fullmåne. Lifestone, vi vet inte riktigt vad det är, men precis, vi får sådana när vi besegrar demoner och många demoner vill ha en sån för att vi ska kunna övertala dem. Men jag vet inte riktigt om, alltså om vi vet vad det är för någonting egentligen. Om man kollar en sån analyze item. Står det så här om den. Healing heals 1/4 of your max HP. Då inte så mycket mer. Här. Nobody's here. Okej. Okay. Så om vi promenerar runt här tills det är fullmåne, sen plockar vi ut våra demoner och så får vi se om det blir party med Mr. Crowley här inne. Nu får vi bara promenera fram och tillbaka lite här. Jag tror det går ganska snabbt. Jag är nyfiken på hur Mr. Crowley ser ut här inne egentligen. Kolla, googlar man Crowley på, eller Alistair Crowley på Wikipedia, så ser han lite halvgalen ut. Lite äggformat huvud, ja. Nu är det strax halvmåne, så. Då är det bara halva månaden kvar. Den är full. Fem av åtta. Japp, så att nu har vi en Gedon med oss redan. Så att de flesta demonerna som vi redan har i vårt party, om vi pratar med en till då, så är de glada. Och så säger de någonting sånt här. Take care of my ally. Eller nice to meet my friend again, eller något sånt. Det kan vara bra att ha med sig några sådana starka demoner som håller till i ett område, så kan man snabbt bli av med dem. Nu har vi en Otohime. Kan vi prata med den? Och genom oss någonting och så. Send my regards to my friend. Så är de inte så aggressiva mot oss. Vissa är arga ändå. Vissa tycker att va? Varför har du kidnappat min vän? Nu ska jag hämnas. Ja, Otohime låter tuffare. Otohime.
Så. Ska vi bara... På 7 och 8 så plockar vi ut demonerna, va? Eller inte riktigt. Oj, en till. Den kan vi nog fly från. Sju och åtta. Nu kollar vi demonerna. Vilka ska vi ha med? Alltså, Gedon kanske ska få vara med. Det är ändå 419 HP. 112 i attack. Otto är lite svagare. Jin 100 i attack. Cerberus och Manticore känns ju som bra. Jag tror att Manticore, Cerberus och Gedon. Men vi väntar lite till här så att det blir fullvåne. Och nu plockar vi ut dem. Summon. Manticore. Cerberus. Och Gedon. Ja, det är en fin djurrad där på slutet. Eller på bakre raden. Haniel, ängeln på högerflanken. Manticore är ju också lite... Cerberus är ju... trehövdad... katt, hund, varg. Gedon var ju något lejon. Manticore är ju flygande lejon eller någonting. Någonting sånt. Då borde det vara dags för party. Hos Mr. Crowley. Fullmåne, nu drar vi. Nu är jag nyfiken, här kan det ju dyka upp vad som helst. Där igen. Okej. Okay. Damn it all. Mr. Crowley. A full moon is the perfect night for a Sabbat. But Lucifer forbade me from having one. I'm so freaking... Okej. I'm so freaking angry, trodde jag han skulle säga. I'm so freaking horny. Jag tror inte vi har sett den här meningen förekomma i något RPG-spel innan. I'm so freaking horny. I'll kill you all to calm myself. Okej. Han förvandlar sig till Therion. Då googlar vi Therion. Lite oväntat. Vad är Therion? Det är ett svenskt symfoniskt metalband. Therion. Men finns det någon mytologi om Therion? Therion. Ja, det är från Aleister Crowleys böcker. Så det finns en koppling till Crowley här också. Therion is Greek for the great beast and was
a title used by occultist Aleister Crowley. Therion is a deity found in the mystical system of Thelema, which was established in 1904 by Aleister Crowley's writing of the book The Law. Så det här är Mr. Crowleys påhitt. Therion evolved from the beast from the Book of Revelations, whom Crowley identified himself with since childhood, because his mother called him that name by helskotta. Kallades Mr. Crowley Therion av sin morsa. Ja, intressant. Det här var oväntat. Men nu står vi framför Therion här. Då kör vi. Yoma är någon slags ras. Eller någon slags... Alltså den här, det är en fiende. Det är en demontyp. Yoma. Och så finns det drake. Det finns spirit. Alltså, det, jag vet inte exakt vad Yoma är, men det är en typ av demon. Gunnar. Vi kör samma taktik som förut. Rakukaya. Manticore attackerar. Cerberus attackerar. Vad har Gedon? Gedon kör attack. Master Therion. Ah, vad fint. Han heter Master Therion. De har verkligen plockat grejer. De har gjort sin läxa här, verkar det som. Oh, man kan chocka honom. Sunines chock funkade. Jo, vad stod det mer i den där? Han, Mr. Crowley. Han, det står så här också. Han occasionally referred to himself as Master Therion. Så att Crowley, Aleister Crowley kallade sig själv för Master Therion tydligen. Ibland. När han var på humör. Det är därför den här bossen heter Master Therion. Vi ser Haniel. Kör en Rakukaya igen. Kolla nu på Sunine. Skit. Nej, nu chockar den inte. Förut chockade den. Constrict. Jag tror vi klarar oss den. Men det känns ju som att, alltså läser man lite om Aleister Crowley, så känns ju han som klippt och skuren för det här spelet. Han hade nog gillat det här spelet. Med tanke på hur skum han verkar vara. Kör den till Rakukaya. Ja, fint. Fick vi lite oväntad kunskap om Crowley också. Det lär oss mystiska saker här varje dag när vi spelar RPG. Okej, det var inte så farlig den attacken.
Hoppin är fortfarande okej. Nu kan han ner kötta också. Alla kötta. Kolla, det chockar. Den funkar ibland. Jag tror att det innebär att Master Therion nu tappar sin turn. Cykel. Vi har inte haft någon glassbil idag, va? Jag ser om glassbilen dyker upp. Jag har inte hört någon. Men den har varit lite sen nu på senaste tiden. Det är nog... Man kanske har lite andra rutiner nu i såna här tider. Den hinner dyka upp innan Master Therion hinner bli mosad. Det känns stabilt. Det känns som att vi har Master Therion under kontroll. Hoppin är helt okej. Det kändes som en bra vapenuppgradering, eller ammouppgradering till Sunine, för att hon gör mer skada nu med varje skott. Kör en sån här för säkerhets skull, Rakukaja. Kan vi köra en helning sen. Eller så gör vi så bara. Stabilt, mycket stabilt. Det är här de skulle ha fått till en Super Nintendo-version av Mr. Crowley-låten där då. Det hade ju varit pricken över i-et att den börjar spela. Hur den nu gick. Mr. Crowley... Med det här instrumentet som spelas just nu. Fast den melodin istället. And I thought the abyss would be non-stop sabbats. You got lamed key. Ja, det finns en sång om Crowley. Mr. Crowley. Av Ossie. För mig att den heter väl Mr. Crowley också, va? Eller heter den något annat? Jag tror att den heter Mr. Crowley. Ja, då har vi två nycklar. Då kan vi ta oss vidare till tipparet. Det ska vi göra nästa gång. Nu ska vi dra oss ut. Där kommer den. Mr. Crowley är besegrad. Glassbilen dyker upp. Jag hör en glassbil. Där kommer den. Där kom glassbilen till slut. Runt här då. Just det, vi kan plocka ut våra demoner. Vi behöver inte ha hela gänget här. Komp. Return. Manticore. Cerberus. Gedon.
Jäklar vad vi kommer att kunna fusa demoner nästa gång. Det ska vi göra. Det blir på måndag som vi fortsätter med detta då. Men nu ska vi ta till en save. Jordbävningar. Den där Abaddon som var det på. Vi är på level 52. Det känns tryggt att vi är så pass... Vad är det här nere? Det ser ut som ett torn med en stor tjur. Det är ett tjurhuvud på den. Förknippas Lucifer med en tjur. Minotaur. Förknippas Lucifer med en minotaur. Eller någon sån varelse, kanske. Det känns som att där kommer det hända grejer sen. Zombieman. Lord Crowley is dead, but that can't be. I was revived by Lord Crowley. If Lord Crowley died, then I would be dead too. Ja, mystiskt. Ja, jag hade som sagt förväntat mig en sötvattensgudinna och vi fick Mr. Crowley istället. Man vet aldrig riktigt vad man har det här spelet. Eller vad som kommer att dyka upp. Hörnet och så är vi med här. Stairs. Här ska vi till. Det är bara runt hörnet och så är vi inne i mitten. Då är vi nästan hemma. Vad var det jag var inne på att berätta eller säga förut? Det känns ganska tryggt. Det känns som att vi är på rätt level. Bossarna är inte för starka. Vissa fiender är fortfarande starka, men vi är verkligen med. Vi har demoner som fungerar. Vi har vapen och utrustning som fungerar. Det känns som att vi har levlat rätt på vägen här. Och vi har egentligen aldrig behövt tokgrinda. Vi fick grinda lite, samla lite mag vid något tillfälle för att kunna ha bränsle. Men det var det enda egentligen. Och det var inte någon jättelång grind. Så vi har inte behövt grinda levlar i detta. Men det är nog för att vi spelar ju spelet i en relativt långsam takt, tror jag. Vet man vart man ska, eller kollar upp vart man ska, då kommer man ju dit mycket snabbare. Och då har man inte hunnit levla på vägen. Ja, det är sant. Det är sant. Ghost Q hade vi nog tur med där. Ghost Q hjälpte oss upp på en fin nivå där. Det är sant. När vi var nere i grottorna där. För fick vi inte 7-8 levlar på honom?
Just det. För jag tror jag tänkte vid det tillfället att någonstans innan vi mötte Ghost Q så tänkte jag att vi kommer nog behöva grinda upp oss lite. Jag för mig att jag tänkte det till och med. Men sen hittade vi honom. Besegrade honom. Och då behövde vi inte det längre. Eller jag tänkte kanske att vi måste grinda Mag. Det var nog det som var tanken. Vi fick massa Mag av honom, men vi fick massa experience också på köpet. För det var ju ett läge när vi hade ganska lite Mag. Så, och då ska vi till. Där kommer vi ut. Men vad, det här var... Här är en save. Här är Yesod. Så, då är vi hemma. Yesod. Save. Och då ska jag bara... Ja, då lägger vi en på ett nu. Tvåan är back upp. Ettan är ny. Vi bara ser. Mycket bra. Då har vi två nycklar. Vi har nycklarna in till tipperet. Planen för nästa RPG-stream är ju då... Jag tror vi ska börja med nästa gång att teleportera oss till en annan stad. Gå in i en mansion och fusa ihop alla tuffaste demoner vi kan. Och när vi är klara med det, då går vi till tipperet och låser upp med nycklarna och ser vad det leder oss till. Nu känns det som att vi börjar närma oss något spår utav Lucifer eller någon stor boss där. Grymt. Vi hoppar över hit. Så, perfekt. Då tankar vi in 2,5 timmar då. Det blev en halvtimmes övertid. Kommer vi äntligen upp på hela timmar igen. Vad blir det? Det blir 60, 68, 69, 70. Timmar Shin Megami Tensei 2. Totaltid 33, 34, 35. 2335. Min gissning på detta var 91 timmar. Det är inte säkert att vi når upp till 91. Eftersom vi börjar nosa på något slags slut här snart. Ja. Vi nöjer oss så. Imorgon kör vi lite Retro Game Gauntlet. Lite MSX. Och Pineapplin. Ska vi testa. Så imorgon kör vi Retro Game Gauntlet. Vi kan ta och hosta upp hivan tror jag som kör lite. Så vi hoppar över lite. Vi hostar upp hivan. Och så får ni ha en fortsatt god kväll. Tack för idag. Ha det fint.